Det står 1-1 i den episka kampen mellan Sverige och Norge. Norrbaggarna spöade svennarna i tecken, men Sverige kvitterade i sällda. I dagens avsnitt tas utmaningarna till en helt ny nivå. Okej, lyssna upp grabbar. Det står ju kvitterat här nu. 1-1 och det är dags för någonting vi alla älskar. Mario Kart. Announcer girl, take it away. Om det är något spel på denna planet som roar alla åldrar och förgyller dejter samtidigt som det lockar fram en extrem tävlingsinstinkt hos människan så är det Mario Kart. Reglerna är enkla. Gasen i botten. Först in i mål vinner. Okej, folkens. Vi tränger att finna två personer som inte kan köra bil, är känd för att krascha, köra sakta den bästemora med och hur köra sakta. Så rekommenderar mig att det hörs ut som dig. Alltså, jag har ingen aning. Vem kan säga It's a me Mario bäst? Ja. It's a me Mario. Okej, då har vi en där. Okej, ja, vi en. Ja. Ja, men vad vinner då? Jag har skitmycket Mario Double Dash. Double Dash! Nice. Jag gillar en sak som är dubbelt. Det är Dual D. Ja, precis. Ja, men. Sen ser det ut som Donkey Kong också. Ja, perfekt. Ja, perfekt. Det är ju skitbra. Ja, men skitbra. Då blir det ni två. Ja, vi kör det. Ja, vi kör så. Kom igen då! I det norska laget har vi Lars och Dennis. Två riktigt dåliga bilförare. Men deras temperament och balans är precis där den bör vara. Ja, jag har aldrig kört bil, jag kan inte köra bil. Det är vi som är värst i det sättet. Ja. Det är vi som är mest badass i gruppen. Jag tänkte att det, ja, det är bara badass som är behind the wheels. På den svenska sidan har vi en lite spretigare uppställning. Klenisen och Mansell. Balansen är ganska rutten, men styrkan, den är där den ska vara. Varför valde vi dem egentligen? Jo, nej, men det gör ju minst om de kraschar och dör, är ju tanken. Ja, alltså, exakt. Ja. Det är minst förluster för världen. Ja. Nej! Är du seriös? Vad fint då. Det var Pete. Get direkt. Så grunnen til jeg valgte Mario er at da kan jeg ikke tape, for det spillet heter jo Mario Kart, så... Prepare for a Luigi death stare. Ja. Jeg ble utvalgt til Peach. Jeg ble Donkey Kong. Donkey Kong. Klenisen är fortfarande i ledningen. Det betyder att om han kommer först över mållinjen så har Sverige plockat ännu en poäng. Det är målgång! Äntligen har en pojkdröm fått komma i uppfyllelse när han får veva en sån här flagga. Det är fantastiskt! Klenisen plockar en poäng till Sverige! Alltså 2-1! 2-1 i matcher här mellan landskampen Sverige mot Norge. Och passen var härligt där. Vi ses i nästa avsnitt.